Då är de 12 ekipagen samlade bakom startbilen. Vi har cirka 100 meter till start. Fältet snabb ut nummer 4, Voluntary Simplicity. Snabb ut också nummer 5, Memory Chip. Den tredje har vi nummer 8, Super Vattegård. Vi har haft markförlust för nummer 7, Vivo Torta. Markförlust även för nummer 9, Pietrai. Det är fortsatt nummer 4, Voluntary Simplicity, som leder. Utvändigt kommer nu nummer 2, Ristan. Disbalanserad, nummer 8, Super Vattegård och Jörgen Sjundesson. Nummer 4, Voluntary Simplicity, utvändigt nummer 2, Ristan. Som tredje har vi nummer 5, Memory Chip. Häst på innerspår nummer 1, Action Online. Han är utvändigt för nummer 10, Kemas Baron. I dennes rygg nummer 11, Limited Edition. Vi angrepp i spåren för nummer 11, Limited Edition. Samtidigt som 1000 meter passerades på en 13,6. Fortsatt 4, Voluntary Simplicity och nummer 2 i stan och där framme. Hängandes i tredje spår nummer 11, Limited Edition. Ledaren utan lucka fortsatt 5, Memory Chip. I mitten av sista sväng ledande fortsatt 4, Voluntary Simplicity. Ut långt ut i spåren, nu också favoriten nummer 3, Gucci Degato. Det är fortsatt 4, Voluntary Simplicity som leder. Jagas närmast av nummer 2, Oristano. Det är Peter Ingves som rycker undan. Kommer att sluta med seger. Nummer 4, Voluntary Simplicity. Diskvalificerad nummer 6, Seba Tate och Ronny Motto. Det var inte slut på skrällarna ikväll, för här kommer ny, nämligen Voluntary Simplicity skräller till i VFM-avslutningen. Det är Marcus Jönsson som tränar och det är Peter Ingves som kör. Marcus, grattis! Tackar så mycket! Hur överraskande är det här för dig? Ärligt, inte särskilt överraskande. Får hon ett bra lopp så har vi bara väntat på detta, så det var riktigt roligt. Så du var rätt nöjd redan med förutsättningarna inför loppet? Ja, det var jag. Hon kan öppna om hon vill det. Från gång till gång, och jag vet att hon är blixande snabb ibland, och Peter körde på henne idag också, så det var... Får hon bara ett bra lopp så har hon chans mot de flesta i den här klassen, så det... Hon har haft en väldig otur de sista loppen, så det var riktigt roligt att det... Ja, det är klart. Och ändå nöjdare var du när Peter såg rätt lugn ut där in på upploppet. Det såg ganska tryggt ut hela vägen faktiskt, och det är skönt, för det har det inte gjort på slitet, det är skönt att kunna stå vid sidan och titta på det viset också en gång. Så. Ja, det är klart. Grattis! Tack så jättemycket! Marcus Jönsson är det som tränar och äger, och du fick rama in dagen då med en seger i början och slutet. Ja, precis. Början till slut. Det såg ju bekvämt ut. Ja, hon har gjort riktigt bra lopp den här hästen och haft dåliga lägen hela tiden som man sa. Och nu hade vi framspår och jag tänkte själv att nu trycker vi av så kanske vi får rygg på Untersteiner, men vi tryckte till spets. Och när Preben kom vill du absolut inte släppa? Nej, inte som det kändes då, utan då tänkte jag att nu måste vi ge en chans. Du kom till vinnarcykeln en gång till. Ja, du ja. Ser. Grattis till dubben. Tackar. Peter Ingves alltså, som inledde kvällen, och så avslutar han den med Voluntary Simplicity, tränad av Marcus Jönsson.